Ja, Jan Weibring heter jag, försäkringsmedicinsk rådgivare i Västerbotten och tidigare FNK HK och Görans företrädare. Vi har lyssnat nu på väldigt många intressanta föredrag under förmiddagen och efter lunch. Vi har sett kurvor över hur sjukfrånvaron har varierat över tid. Vi har också sett att olika arbeten och arbetsmiljöer kan på något sätt verka påverka sjukfrånvaron. Vi har sett Ulrik presentera sin forskning som bygger på diagnoser, sjukdomar alltså. Vi hörde Gert Lindänger innan han gick, så visste han att berätta att i England, i Storbritannien, hade man gjort en studie på vad som förhindrade återgång i arbete efter sjukskrivning, och att det var bara i 3%, tror jag han sa, så var det sjukdom som var det hindret. I de övriga procenten så var det psykologiska faktorer, ekonomiska, sociala etc. Vi hörde också från auditoriet här, jag tror det var Ann-Marie, som oroade sig lite över att kriterierna för utmattningssyndrom inte alltid efterlevdes och uppfylldes när man satte den diagnosen. Den här studien som jag ska presentera för er, den kommer att ge ytterligare belägg för den oron att när det gäller diagnostik av sjukdomar så är det en del övrigt att önska faktiskt. Den här studien som jag ska berätta om, den gjorde jag inom ramen för min magisteruppsats på Karolinska på sin tid. Jag har också fått den publicerade läkartidningen faktiskt, så det var lite trevligt. Och rubriken är ju då, om en försämrad lungfunktion är ett kriterium för att erhålla sjukersättning från Försäkringskassan när det gäller KOL. Och då kan jag börja med att berätta vad KOL betyder. KOL är ju kronisk obstruktiv lungsjukdom. Kroniskt betyder alltså att den är stadigvarande. Obstruktiv betyder att det är förträngning, och förträngningen är i luftrören. Och sjukdom är ju sjukdom. COPD översätts det då på engelska. De medicinska kriterierna för att erhålla sjukersättning i Sverige då, det är ju att sjukdom ska vara bekräftad. Det är utgångspunkten. Sedan ska dessutom arbetsförmågan vara permanent nedsatt. Och det där låter ju enkelt kan man tycka, men problemet är ju att vi har ju ingen bra definition på arbetsförmåga. Det har ju varit inne på tidigare här under den här dagen. Det finns inga bra medicinska modeller som vägleder oss där när vi ska bedöma arbetsförmåga. Och arbetsförmåga är inte mätbar egentligen. Och det är mera ett politiskt och medicinskt koncept som man har försökt baka ihop på något sätt för att uppfylla lagstiftarens ambitioner att kunna tillhandahålla en bra sjukförsäkring. Men då finns det ju ett instrument, ett verktyg som vi har använt oss av inom Försäkringskassan sedan åtminstone 2009 lite mer systematiskt. Den så kallade DFA-analysen eller DFA-kedjan. Där D står för diagnos eller disease, som man nu vill ha den engelska översättningen. Sjukdom med andra ord. F står för funktionsnedsättning. Och A för aktivitetsbegränsningar. Vi har hört lite om de termerna här idag tycker jag. Men Ann-Marie var inne på de termerna. Då kan man ju säga att funktionsnedsättning, om vi nu ska prata om just KOL, den kroniska obstruktiva lungsjukdomen. Så exempel på funktionsnedsättningar där, det är ju till exempel slemhosta, andfåddhet, trötthet. Men framförallt en nedsatt lungfunktion som ju alltså är mätbar. Det finns en apparat för det, en vitalograf där man kan göra spirometriska mätningar och få rätt på om man har en nedsatt lungfunktion eller inte. Och konsekvensen av den här nedsatta lungfunktionen då, det kan ju vara att man har svårt att arbeta tungt till exempel, för man orkar inte. Eller att man kan ha svårt att gå i trappor, man kan ha svårt att springa. Man kan till och med ha svårt att förflytta sig på plan mark. Och i de allra värsta fallen så är man ju syrgasberoende och kan inte sköta sitt ADL. Så det finns olika grader utav den kroniska obstruktiva lungsjukdomen. Just den här sjukdomen borde lämpa sig väldigt väl
för att kunna göra en bra försäkringsmedicinsk bedömning som underlag för att få sjukpenning. Just därför att den per definition är kronisk. Alltså den går inte över och den låter sig inte mer än högst marginellt påverkas av läkemedel. Och det andra är att det är lätt att mäta lungfunktionsnedsättningen. Det är bara att göra spirometri. Så att det går att få ett mått på den. Och då finns det dessutom en klassifikation, en internationell klassifikation som förstås också tillämpas i Sverige. Där det finns fyra olika grader av lungfunktionsnedsättningen. Jag ska inte gå in närmare på det, men förutsättningen är ju för det första att man ska ha mindre 0,7 när det gäller den egna förmågan att tömma ut luften man har i lungorna på en sekund relaterat till den totala lungvolymen. Vi kan kalla det för den totala lungvolymen. Det ska vara mindre än 0,7. Så 70% ska man ha fått ut på en sekund och det går att mäta. Och sen jämför man det då, det värde man då uppnår med tabeller över normalvärden över män och kvinnor och ålder. Och så får man fram det predikterade värdet eller det förväntade värdet. Och beroende på vilket intervall det då ligger så får man alltså en klassifikation som går mellan mild, moderat, grav och mycket svår. Eller svår och mycket svår. Ska man översätta det här till fysisk arbetsförmåga då så kan man säga ganska kategoriskt att grad 1 och 2 det påverkar inte arbetsförmågan överhuvudtaget i något arbete därför att där är lungfunktionsnedsättningen så pass diskret att det går att ha i stort sett vilket jobb som helst. När det gäller grad 3 så kan man däremot säga att det går också ganska bra utom i fysiskt tunga arbeten. Där riskerar man att helt enkelt bli för trött, för utmattad och inte orka. Grad 4 då, det är den svåraste graden och då orkar man i princip inte med något arbete. För då har man fullt upp med att förflyttas på plan mark utan att bli andfådd. Med den här studien så vill jag då studera eller ställa frågan. Är det så att Försäkringskassan med denna väl definierade sjukdom som bygger på en väl definierad funktionsnedsättning verkligen efterfrågar de data som skulle vägleda väldigt tydligt för att sen ha en bra utgångspunkt för att ta ställning till sjukersättning. Det vill säga spirometrivärdena. Studien var ju liten, 28 individer, så här lönades inte med några statistiska pen eller annat så, utan det fick vi klara oss utan. Men det omfattade alltså 28 individer under den här perioden, 1 januari 03 till den sista december 2007, där huvuddiagnosen var kronisk obstruktiv lungsjukdom, eller KOL. Och alla de här bodde i Västerbotten. Och de värden som jag extraherade stål, de data, det var ju kön, ålder, vilket arbete man hade eller om man var arbetslös, andra sjukdomar. Och då vet man att KOL är ofta behäftad med samsjuklighet, inte minst hjärt-kärlsjukdomar och andra lungsjukdomar. Rökvanor var ju förstås intressant att titta på, även om man inte där förväntade sig någon överraskning direkt. Vilket det heller inte blev. Gick då på något sätt utläsa alkoholbruk ur journalerna eller utav våra akter så tog vi med det. Och förstås lungfunktionstesten spirometrin. Det var det som jag då efterfrågade. Så här ser resultatet ut då. Det var 28 fall. I 8 av de här fallen så var det ingen spirometri överhuvudtaget som vi hade att tillgå när vi fattade vårt beslut om stadigvarande sjukersättning. Gold 0-2, ytterligare 10. Så 18 av 28 kan man säga borde inte, det fanns inga belägg för att man var påverkad av sin lungsjukdom på det sättet. Gold 3, 8 och gold 4, alltså den svåraste graden, fanns det 2 fall. Tittar man då på åldern, vilket man kan ju förvänta sig och att den skulle ha någon betydelse kanske och kompensera för det här att inte det fanns några hårddata. Så kan man ju tycka att då gör den ju det. Eller det gör den ju. Därför att 11 av 17 fall som var äldre än 60, de hade fått alltså stadigvarande sjukersättning. Trots att det inte fanns någon spirometri eller att lungfunktionen var ganska diskret nedsatt.
Fem av de här fallen borde inte ha haft några möjligheter att arbeta i ett tungt jobb. Men eftersom man ska värderas mot normala arbetsmarknaden så borde det heller inte ha varit någon självklarhet med sjukersättning. En hade Gold 4. De som då hade fått 100% eller hel sjukersättning, hur såg det ut där? Jo, det var också 17 fall. Och då kan man ju tycka att 100%, då bör man ha det riktigt torrt på fötterna när det gäller det medicinska underlaget. Men där ser vi att det var 7 stycken, det var 12 stycken som hade Gold 2 eller bättre lungfunktion respektive saknade värden på spirometrin. Andra resultat då, det här med samsjuklighet, så tog det sig uttryck i, där har jag använt procent, även om det är ditt material, så var det 25% som hade andra lungsjukdomar. IHD står för ischemic heart disease, 20% hade det. Deklarerade alkoholproblem eller uppgivna, om det var omnämnt på något sätt så tog jag med det. Och det var ju också 20%. Och rökare eller före detta rökare var ju ett ganska förväntat värde. Det här 26 av 28 stycken, det blir väl 92% eller någonting sånt. Så att samsjuklighet, fast inte kanske i så hög omfattning ändå som förväntat, och att man var rökare, det var det som kom ut när det gällde övriga resultat framför allt. Och de slutsatser som jag har tyckt mig kunna dra av detta då, det är ju att andra faktorer såsom samsjuklighet och ålder verkar spela roll när Försäkringskassans handläggare, eller beslutsfattarna rättare sagt, fattar beslut om KOL på bekostnad av spirometrivärden. Att rökare för att ha rökare är så att säga rekryteringsbasen, det var inte överraskande. Och dessvärre att spirometrivärden och lungfunktionsvärden efterfrågas inte, och i den mån de finns så beaktar man dem inte på ett sätt som man borde göra. Det här är ju en liten studie, vilket ju är en svaghet förstås. Men samtidigt så är alla som fick sjukersättning i Västerbotten under den här tidsperioden, de är med, det finns inget bortfall. En annan styrka är ju att studien mäter ju så att säga, eller studerar ju mätbara faktorer, så att det är liksom hård data på det sättet. Och svagheterna är att det är en liten studie som är bara ifrån en speciell region i Sverige, och att det går alltså inte att generalisera det här resultatet att gälla landet till exempel. Så det här behöver man titta lite på mer innan man förfasar sig för mycket, men man borde i alla fall kunna dra den slutsatsen eller gå ut med det inom Försäkringskasseadministrationen att man ska alltid efterfråga spirometrivärden när det gäller KOL. Och kanske man till och med skulle kunna säga att kompetensen inom försäkringsmedicin inom Försäkringskassan i Sverige borde få öka. Kanske borde vi också apropå beslutsstöd, guidelines, få in detta med spirometrin på ett tydligare sätt än vad det är idag i beslutsstödet. Och sist men inte minst, vilket jag ju tycker är, vilket för mig är det stora budskapet med det här, det är att vi ska använda det instrument vi faktiskt har. Vi ska använda DFA-analysen, inte bara vid KOL, utan vi ska använda den även vid andra sjukdomar. När vi funderar över, dels föreligger sjukdom, vilka funktionsnedsättningar medför sjukdomen, och tredje steget, på vad sätt begränsar de här funktionsnedsättningarna min förmåga till aktivitet. Det är alltså i få sjukdomar som vi har den möjligheten på samma goda sätt som vi har det vid KOL. Och då kan man bara undra, hur ser det ut där? Här fanns det alltså ett visst utrymme för godtycke. Hur blir det då när det gäller sjukdomar som är mycket mer svåra att definiera och avgränsa och värdera när det gäller arbetsförmåga? Man skulle egentligen kunna säga att sätta diagnosen KOL utan spirometri är ungefär som att sätta diagnosen hjärtinfarkt utan EKG. Och den jämförelsen är inte alldeles tokig. Så att vi kan fundera på det. Tack.
Tack Janne. Jag tänkte på de här fallen här som du har tittat på. Hur såg det ut när man läste underlaget? Vad stod det på F och vad stod det på A? De som hade 3A eller 3B. Alltså jag har ju faktiskt inte studerat mjukvaran, anamnesen så. Utan det är spirometrin jag har koncentrerat mig på. Däremot apropå detta med om det är sjukdom som styr eller inte när man är sjukskriven, ska man säga att en av de här fyrorna arbetar 75%. Ja. I ett tillrättalagt eller lätt arbete på en sån här återvinningscentral där hon stod och sålde lättare grejer. Och just detta tycker jag visar så tydligt hur viktigt det är. Alltså, sjukdomar kan variera naturligtvis i svårighetsgrad, men det beror ju på den som bär den och omständigheter kring detta. Just en golden fyra jobbar 75%, och det är ju så det är. Så att, i och med att DFA finns så ger det ju faktiskt, om man jobbade ordentligt med det, en ganska bra tydlighet om man verkligen hade fakta på det där. Sen att spirometriresultatet förs in där på F, det är viktigt, men om man är så pass nedsatt så bör det ju finnas symptom att skriva ner så att det blir en tydlig historia för den som ska läsa det, tycker jag. Absolut. Då så, tackar vi Janne. En stor applåd. Tackar. Och